På två år så har S- och MP-styret lyckats rasera ganska mycket av Haninges kultur- och fritidsverksamhet. Jordbrogårdens prisade fritidsverksamhet för funktionsnedsatta lades ner, styckades upp och flyttades med stor otrygghet för barnen som följd. Ungdomshus Lakeside, som bland annat samlade upp till 200 dansare, lades också ner och stoppades in i Jordbro kultur- och föreningshus med plats för mindre än 30 dansare, oftast mellan 15 till 20. Personalen står ju för ett fantastiskt arbete med verksamheterna trots de här märkbart sämre förutsättningarna ert styre har gett dem. Så nu frågar jag dig, Mehmet Koksyrer, ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Varför har du gett förvaltningen uppdrag att ta fram en konsekvensanalys för en eventuell stängning av porten för detta läxan? Mehmet Koksyrer, Miljöpartiet, varsågod. Tack så mycket, Mattias. Eftersom det har funnits ett diskussioner i nämnden om lekporten, alltså som följs upp, den uppdragen som vi har givit, som om de följs och sådär, så vill vi ta upp verksamheten och kolla om vi följer de här målen. Det här uppdraget, det betyder inte att vi ska, att det ska läggas ner, alltså det finns ingen beslut om nedläggning. Det kanske betyder att vi ser över om uppdragen följs, eller vi kanske, hur kan vi förbättra, om verksamheten kan förbättras, om vi når i de målgrupperna som vi har skjutit fritidsnämnden som står för. Det är inget liksom nedläggning, det är snarast alltså det är en översyn, alltså hur verksamheten är liksom, utvecklingen och hur vi kan utveckla den kanske. Mattias Bernhardsson, Rättvisepartiet Socialisterna, varsågod. Ja, jag har ju tittat på inspelningarna från senaste nämndmötet. Och jag måste säga att det är lite som att titta på ett avsnitt av Starke man. Eller någonting annat banalt. Förvaltningschefen alltså står och informerar politikerna att förvaltningen har fått ett uppdrag av ordföranden för nämnden som sitter bredvid. Sen får alltså politikerna ställa frågor som barn i en skolklass. Varför finns det inget beslut i nämnden om att ge det här uppdraget till förvaltningen? Varför är ordföranden som ger det uppdraget och sen informerar nämndens ledamöter? Slutreplik med Mehmet Koksyrer, Miljöpartiet. Varsågod. Eftersom diskussionerna förekom i nämnden angående om verksamheten i porten, om verksamhetsimporten, utvecklingen av det är det vi bedömde. Jag bedömde om att liksom ge den uppdragen för att se över den. Alltså, så det här var en information som vi lämnade till nämnden, men det kommer att presenteras i mars, nämnden sen hur det blir. Alltså, så att, som jag sa, det finns ingen beslut om nedläggning eller planering av nedläggning. Snarast det är en utveckling av hur kan vi utveckla verksamheten istället. Så ser jag på uppdragen.